Okay, be sure. Stone ISO. Kan du inte sluta följa mig någon gång? Jag behöver ju inte det. Oj. Oh my god, nej. Vänta, där uppe är någonting. Oj! Oh shit. Där! Nej! Yeah! Och sen brukar många skicka kommentarer till mig. Det var precis det jag trodde på första videon. Oh, this is terrible! Some weirdo stole a bunch of my stuff! And he's so fast, I'll never catch him! Mario, you gotta help me! Till level 1! Was my all-time double favorite stuff, and I may never see it again. Ah, this is no time to stand around. He was headed for our cornplanks. I almost forgot. Pipes are a surfer. I was wearing a brush. Okay, I'll come here. Launch. Catch Nabbit! Dag Nabbit svärord på engelska och ibland kan man säga Dag Nabbit. Åh, jag fick honom! You got my stuff back, thanks a million, here take this, you wear it and I should come in and win winner. When you're in a tough spot, stod det till sist. Den också då. Jag går den här vägen, det är lättast. Whoops! Ah! Råkar jag gå... Vänta, vad är det där? Finns det i det blocket? Ah, bra! Okej, det var en skön eller?